Fnatic.se är som här står med Gux, eller Rasmus, från Fnatic. Ja. De vann precis sin första match mot BNV kineserna med 16-14 till slut. Alltså. Vad hände på slutet? 15-7 till 16-14. Det var så jävla nojigt. Alltså det kändes verkligen som att man bara satt och bara spelade det klart. Liksom. Ändå var vi, hade vi inte vunnit. Liksom. Så det var lite, mer, lite värt. Alltså. Det slutade vi. Stämmer det lite som de säger att kineserna bara kan spela på hemmaplan eller märker ingen skillnad? Det vet jag inte. Någon annanstans hemma. Jag har bara mött dem i Kina. Ja. Så ingen aning, men de är okej i Kina liksom. Så de säger det okej på andra sätt. Ja, vi kommenterade innan när vi gick hit att det var galet med fans överallt som attackerar dig och attackerar spelarna. Är inte det rätt häftigt? Det är rätt kul faktiskt att de liksom kommer fram och byter på det. Det är lite ny. Likadant till exempel i Dubai, eller är det bara här i Asien det är så pass extremt? I Asien är det väl ganska extremt. I Ryssland var det också tydligen ganska extremt. Det trodde man ju aldrig att Ryssland var så otroligt. Liksom. De är också ganska otroligt, men i Dubai var det ganska dött. Det var inte så mycket e-sport där liksom. Nej. Ni kommer med en turneringsseger. För Kans del så saknar han, ja, Forrest också såklart, och ni andra med. Men ni har inte varit med lika länge. Guldet här på WSG. Blir det guld i år eller? Jag hoppas det. Det ska det bli. Vi satsar på det. Vad är drömmotståndaren i finalen? Tai Lung, skulle jag säga. Bara för att alla fans skulle säga så mycket. Bara för att de är kineser och att alla kommer skrika som idioter. Det är så jävla kul. Ja, nästa match går emot Fire Gamers från Brasilien. Jag tror det är exakt. Kanske kanadensen. Ja, men vi säger Fire Gamers i alla fall. Vad tror du om det laget? Det är 4 av 5 med i Brasil-spelare och en någon random. Jag vet i alla fall att de är bättre än vad vi med laget är. Liksom, så att, jag får säga det jävla bra. Passas lite, men det går nog. Även om du blandas 2, vinner du då? Jag tror det. Tränat mycket nu. Ja, det gjorde det. Nej, gött. Men tack så mycket så... Ja.